Ja, tja! Vi är nu i Stockholm! Juhu! Vi är på Färgutsiktbord. Ja, fy fan, det är skitäckligt. Vart är Gröna Lund där borta? Så vi zoomar. Där borta är Gröna. Kolla! Oj, vänta! Kolla Anna! Kan du filma mig också? Ja. Här står jag nu då, i korta stor och det är skitläskigt. Jonas har puttat mig. Ja, inte utför mig detta. Det var inte jag. Nej, jag stod ju bredvid er, Sara. Vad var det som puttade då? Det var ju Anders, eller han var där. Ja, men det var inte jag. Det var faktiskt en annan. Ska vi säga hej då? Nu är vi i Stockholm, så då säger vi så här. Jonas bitch här! Hojt! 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 Nej, vi har filmat här lite grann då. Vi filmar. Då kan jag ta en cig nu då, menas. Men här får man inte röka. Jo! Får man? Här sa jag, ja. Men vänta.